Nu har vi tre stycken 10-minutrare, varav den första heter Sägenkartan. Ett digitalt folkminnesarkiv. Och nu har vi bytt batteri. Ja, varsågod. Fredrik Skott, du är forskningsarkivarie vid Institutet för språk och folkminnen i Göteborg. Du är också docent i nordisk folkloristik vid Åbo Akademi. Du har 10 minuter, varsågod. Tack så mycket. Jag heter alltså Fredrik Skott, kulturhistoriker och folklorist och arbetar vid den statliga myndigheten Institutet för språk och folkminnen. Och vi jobbar då med dialekter, namn, folkminnen, men också med språkvård och språkpolitik. Jag jobbar här i Göteborg, men vi har också då avdelningar i Stockholm och i Uppsala. Inom institutet så pågår det en rad olika digitala projekt för tillfället. Bland annat så håller vi på att ta fram en plattform, en digital plattform för tillgängliggörande av dialektinspelningar. Vi jobbar med att skapa en matkarta, en karta över traditionell småskalig matkultur. Men tanken idag då är att jag ska prata om Sägenkartan, ett försök till att skapa ett digitalt och kartbaserat folkminnesarkiv. Som riktar sig både till forskare men också till en intresserad allmänhet. Så jag tänkte börja det förflutna, prata lite grann om vad är folkminnesarkiv för någonting. Sen tänkte jag demonstrera själva Sägenkartan och sen tänkte jag också säga någonting om våra framtidsplaner. Jag börjar alltså det förflutna. Ska vi se om tekniken är med mig. Det här är Ingrid Zettergren, en av hundratals studenter som under mellankrigstiden fick uppdrag att dokumentera folkets minnen. Alltså immateriella kulturarv i form av trosföreställningar, seder och dikt. Uppdraget fick hon då av Folkminnesarkivet här i Göteborg. För 300 kronor skulle hon leverera 300 sidor uppteckningar från en västgötsk socken. En månad fick hon på sig. Det uppdraget var inte alldeles lätt. Först och främst gällde det sig att resa till socknen, skaffa någonstans att bo. Sen gällde det att hitta minnesgoda äldre personer som kunde berätta. Ett sätt var att fråga prästen, finns några bra berättare i byn? Eller kanske någon som är särskilt vidskeplig? När ett person hittades så gjordes det sist intervjun med ledning av särskilda frågelister eller frågeböcker. Och till sist så skickade man då in de färdiga uppteckningarna till arkivet för godkännande. I mångt och mycket så dokumenterade Ingrid Zettergren och hennes kollegor sånt som upplevdes som gammalt, som utdöende och som svenskt. Insamlingen var kopplad både till dåtidens nationella strömningar men också till pågående folkloristisk forskning. Så även om det finns uppenbara problem med det här materialet så är det också en ovärderlig källa till äldre tiders berättelser, ritualer och föreställningsvärldar. Och folkminnesinsamlingarna är enorma. Bara här i Sverige finns det omkring 1 miljon uppteckningar från 20-, 30-, 40-talet. Så projektet Sägenkartan rör en liten del av det materialet, närmare bestämt sägner. Och sägner då är muntligt överförda berättelser om hur människan i det förindustriella Sverige uppfattar omvärlden, det förflutna, och också hur det övernaturliga tog sig gestalt i vardagen. Och det här är alltså en klassisk svensk sägenuppteckning. Den här är från Göteborgsarkivets samlingar och rör förskrivning, det vill säga den berättelse om man ingår pakt med djävulen. Den här är gjord i 1926 i Sunne i Värmland, men det finns alltså hundratusentals såna här sägenuppteckningar i våra samlingar. Så frågan är, hur hittar man då i det här materialet? Jo, idag så har man hänvisat till våra realkataloger. Det vill säga att det finns ett stort antal träskåp, ungefär 1 miljon kartotekskort. Där det finns små korta sammanfattningar av sägnerna och också uppgifter om var de är gjorda. De här är insorterade i ett stort antal, ett system av stort antal rubriker och underrubriker. Både de här folkminnesuppteckningarna och kortregistren är som fantastiska källor tycker jag för kunskap om det förflutna, men det finns också en rad problem. Några praktiska problem är att det finns färre och färre personer som faktiskt klarar av att läsa det här materialet och det är ett ökande problem. Ett annat sådär konkret problem är att man måste ta sig till arkiven i Göteborg eller Uppsala för att leta. Och våra öppentider är inte alltid de bästa. Ett tredje problemet, och det kanske viktigaste i det sammanhanget, är att klassificeringen som arkiven har, att de här realkatalogerna, alltså vägarna in i samlingarna, är forskningsinstrument skapade under mellankrigstiden. Kort sagt så återspeglar själva klassificeringarna dåtidens tankar om vad som var intressant och forskningsbart. Och vare sig vi vill eller inte så styr också de här klassificeringarna, alltså vägarna in i arkivet. Vårt sätt att tänka kring folkkultur, vårt sätt att tänka kring det förgångna.
Så sägenkartan är försök att komma undan de här tre problemen. Alltså läsbarheten, en sorts regional närvaro, men också klassifikationens makt över tanken. Med kartan vill vi dels skapa förmedla kunskap och material och folkligt berättande, men också skapa nya vägar in i arkiven. Ska vi se om tekniken är med mig. Kanske. Verkar som det. Det här är kartan. Den är inte lanserad än, men kommer att lanseras senare i vår, hoppas jag. På vår webbplats står www.språkochfolkminnen.se. Och den innehåller ungefär 12 000 uppteckningar i fulltext. Alltså avskrivna uppteckningar. Och det rör sig då om framförallt sägner. Om djävulen, häxor, kungar, rövare, skatter och så vidare. Det finns några vägar in i den här kartan. Dels kan man då söka geografiskt om man är intresserad av ett visst geografiskt område. Man kan ta Säffle som exempel. Så kan man helt enkelt, eller ska man kunna knicka sig ner till Säffle. Och knicka sig fram till en del av Säffle, en socken, till exempel Eskilsäter socken. Och få då en förteckning över allt vårt material som är då digitaliserat från den här socknen. Om man då är intresserad av till exempel gastar i Eskilsäter så kan man klicka sig vidare. Och läsa själva berättelsen, transkriberad, men också se en bild på uppteckning i original och dela det på Facebook eller annat. Om man är intresserad av att leta sig vidare så ska man då kunna titta vem är det som har berättat. Det är A.P. Svensson, född 1855. Vem är det som har gjort den här texten? Jo, det är Ragnar Nilsson, född 1893. En känd västsvensk folkminnesupptecknare. Och klickar man på den så är då tanken att man ska kunna läsa en kort biografi över Ragnar Nilsson och sen se en förteckning av materialet som man har samlat in till arkivet. Så det är ett sätt att söka i materialet. Men man kan också då, om man vill, söka efter speciella områden. Om man är intresserad till exempel skogsväsen i Västsverige så kan man kunna klicka sig till det. Man kan också söka kors och tvärs över de här gamla klassificeringarna. Såklart, om man då är intresserad av hundar så kan man söka om eller berättelser om kärlek som rör sig kors och tvärs över de gamla kategorierna. Så kan man hitta berättelser om det. Det finns också möjlighet att göra mer specificerade sökningar. Till exempel om man är intresserad av spöksägner berättade av kvinnor i Värmland mellan 1927 och 1928 så kan man hitta sådana också. Den här kartan då kommer att lanseras inom kort, förhoppningsvis nu i våren. Samtidigt så jobbar vi vidare då med några spår framåt. Det ena är då att utöka antalet sägner. Alltså nu finns det ungefär då 12 000 sägner i fulltext. Och det är trots allt en försvinnande liten del av våra samlingar. Så tanken är dels också att ladda upp icke-transkriberat material, alltså bildfiler helt enkelt, på uppteckningarna. Och så samtidigt skapa en crowdsourcing-funktion. Där vi då ber allmänheten om hjälp att transkribera det materialet. Och hoppas och tror vi att det här är ämnen som skulle kunna intressera en bred allmänhet. Men också då fråga efter informationen då som har berättat till exempel. Vi kommer också då senare i år lansera två andra versioner av den här kartan. En som är anpassad till barn och ungdomar. Och en som är anpassad mer forskningsinriktad karta. Det då bland annat kommer finnas bättre sök- och analysverktyg bland annat för studie av geografisk variation. I den här forskningsversionen kommer det också finnas andra typer av materialkategorier. Så vi ska försöka föra samman sådant material som finns på olika ställen i arkivens samlingar idag. Till exempel uppteckningar, men också brev och fältdagböcker. Så att målsättningen med kartan kommer att vara att inte bara visa vad som finns i arkivens samlingar, utan också hur det har kommit till, vem som har gjort det och varför. Så vi ska försöka kontextualisera det materialet. Det sista spåret som jag jobbar då är att det här ska bli ett nordiskt eller till och med europeiskt projekt. Norsk folkminnesamling kommer att delta från början. Men för också diskussioner med arkiv i Finland, Danmark, Baltiska staterna och Irland. För tanken är också att kunna visa att för traditioner stannar ju inte vid landsgränserna. Och för vår förhoppning är också att den här kartan på sikt ska kunna visa det här. Tack så mycket. Underbart. Tack. Då kan du och jag ställa oss här och prata lite. Yep. Så hjälper ni nästa talare på. Då har jag en fråga till dig. Bara. Yep. Är inte drömmen det att kunna sprida de här berättelserna på samma sätt som bilderna? Var du här på förmiddagen? Nej, det var inte. Men då fick vi se en presentation om hur man kunde sprida bilder genom att bara väldigt smart förstå vad det är som gjorde att de stack ut och blev virala.
Absolut. Vi tror ju, vi har valt just sägen i början här för att vi tror att det är ett område som kan intressera många människor. Nu är tanken att fylla på de här kartorna med andra typer av berättelser, till exempel om man firar jul eller påsk eller pingst eller till exempel berättelser om årshögtiden. Men vi har valt sägen just för att vi tror att det är ett ämne som kan intressera många människor. Idag. Och de är fria att sprida hur man vill. Ja, det är inte mitt beslut, men det tror jag. Det hoppas jag. Någon annan snabb fråga till Fredrik? Ja, jätteintressant. Ja. Speciellt det här med djävulen var ju lite lockande. Ja. Här får du ett skolpaket, eller några flickor får ett skolpaket i ditt namn. Tack ska du ha. Tack.